Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Hallå allesammans och hjärtligt välkomna denna fredag till Nyhetsveckan 185. Jag heter Ingrid Karlqvist och med mig som vanligt min kära vän och kollega Maria Selander. Goddag, goddag alla. Det är fredag den 6 maj 2022 och programmet heter Sossarnas skräck. Vad är det de är rädda för, Maria? Ja, vad är det de är rädda för? Vi ser ju på Daniels bild allas vår Mogge, Morgan Johansson, och den otäcke Mikael Yüksel, partiledare för partiet Nyans. Och det är just det som du och jag ju har förebådat lite grann, att det här med Nyans uppgång kan innebära att sossarna blir av med en del av sin kära valboskap. Exakt, och det har nu Morgan Johansson uttryckt stor rädsla för, även om han, ja, han säger inte att vi är rädda för att förlora våra väljare. Han låtsas ju att de är farliga för Sverige, vilket de i och för sig är. Men, ja, så ska vi prata om matkrisen som vi kommer att stå inför. Det är nu inte bara matbrist utan matkris. Vi ska visa några ganska otäcka klipp, men också ett som visar vad man kan göra åt sin situation. Och så ska vi prata om Scary Poppins. Ja, det är ju då chefen för USAs nyinrättade sanningsministerium, så kallat. Mm. Det heter väl inte det egentligen, det heter, vad tusan heter det? Det heter Disinformation Governance Board. Precis. Nina Jankowicz heter den här människan och hon verkar fullständigt galen. Vi ska visa klipp med henne också när hon sjunger Mary Poppins, fast om fake news. Det är hon som säger som fake news. Mm. Först ska vi berätta att vi har fyra Platina sponsorer. Vi har Magnus E som skriver donation. Henrik K skriver gåva och vår kära gammelmormor skriver en vårpeng, kram. Och så har vi veckans smashit Peter A som skriver gåva. Ni ska ha stort tack allesammans. Och även ni som har donerat lite mindre belopp, och alla kommer som vanligt upp i remsan. Som vanligt, gå in på ingridochmaria.se och stötta vårt Sverigebildande, höll jag på att säga, Sverigeräddande opinionsbildande arbete via Swish, Donor, Box, Bankgiro eller Media Link knapp. Det är ni som håller oss igång, kom ihåg det, och bli gärna månadsgivare. Ni kära månadsgivare är mina, ja, bästa kompisar. Du, jag ska berätta om, det var ju så att i måndags så pratade vi om den här rättegången mellan Johnny Depp och Amber Heard och la ut en varning till våra unga manliga följare att se upp för kaninkokerskor, det vill säga kvinnor som i många fall är narcissister och eller psykopater. Och då fick jag ett mejl och sedan ett samtal från en 58-årig man som sa att det är liksom inte bara i ungdomen man kan falla för den här typen av kvinnor. Och han berättade för mig att han hade haft två stycken äktenskap, och den första frun som han fick barn med, tre stycken tror jag till och med, plötsligt när de skulle separera så polisanmälde hon honom för att han skulle ha haft sex med deras dotter som var 7 ungefär. Och han hade en väldig tur, för de poliser han kom till, de förstod att det var mamman som hittade på det här. Och han fick till och med ensam vårdnad om barnen. Ja. Så han, det var ju väldigt bra. Sen gifte han om sig med en ny kaninkokerska och hon polisanmälde honom för misshandel. Även det lades ner. Så sa jag så här till honom: men varför väljer du såna här kvinnor?
Vad är det du dras till? Ja, sa han, jag har verkligen funderat över detta. Och varje gång jag träffar en så kallad normal kvinna så är jag bland annat intresserad. Men vad är det med de här kvinnorna? Åh, ja, men det är det man får känna sig behövd och man får hjälpa dem och vägleda dem. Ja, så är det så att det ofta börjar väldigt passionerat. Oh ja, stor passion. Och det ska gå väldigt fort. Man ska flytta ihop, man ska gifta sig, man ska, allting ska gå jättefort. Så det hade han ju förstått att det är ett varningstecken. Mm. Och då tipsade jag honom om den här podden som jag har nämnt innan, Älskade psykopat. Den är väldigt bra och det är kvinnor och män som berättar om sina då förhållanden med psykopater och narcissister. Mm. Och just det här går igen i alla berättelserna, att det börjar som en virvelvind. Det är otroligt passionerat och det ska gå väldigt, väldigt fort. Mm. Märker ni det, grabbar? Men gubbar, spring i andra riktningen. Dra öronen åt er. Ja, nej, det här är jätteintressant att din källa bekräftar det som Johnny Depp sa i sitt vittnesmål. Han fick ju frågan, och det spelade vi upp det klippet, att men varför stannar du kvar i den här relationen? Och sa han har ju berättat tidigare om sin hemska barndom och sin manipulativa galna mamma och allt här. Ja, men det var ju det att jag ville hjälpa henne. Jag tyckte synd om henne och jag var rädd att hon skulle skada sig själv. Att hon skulle begå självmord. Mm. Det är så klassiskt alltså. Det är... Och jag är helt säker på att det absolut existerar män som opererar på samma vis. Alltså, men just det är betydligt, betydligt vanligare med den här typen av avancerad känslomässig manipulation hos kvinnor. Det är liksom en typ av vapen som kvinnor är mer benägna att använda av i olika... Ja, eftersom vi sällan kan använda våld på det viset i alla fall, som liksom gör en man rädd. Mm. Men jag kom på en annan viktig sak han sa, det var det att som är anledningen till att så många stannar kvar, man kan ju helt enkelt inte förstå varför de beter sig så här illa och är så elaka. Därför att vi normala människor blir ju jätteledsna om vi inser att vi har varit elaka mot någon. Alltså det har kanske inte varit medvetet, men det har uppfattats som elak. Mm. Och det är det viktigaste tecknet kanske av alla, att de här människorna, de blir inte alls ledsna för att de gör dig ledsen, utan det är tvärtom det de går igång på. De vill vara elaka. Och det är så svårt för oss normala att förstå. Och det är därför det tar så lång tid innan man kommer fram till att det här är ett värdelöst förhållande. Mm. Och det kommer aldrig att bli bättre. Man kan inte göra det bättre. Det är helt, det finns inget sätt att reparera personlighetsstörningar liksom, på det sättet. Nej. Det var ju intressant, men en annan intressant grej som vi noterade här idag precis innan vi började spela in, det är ju faktum att vi noterade redan igår att nu är det plötsligt när Amber Heard har börjat vittna och anstränger sig för att klämma fram krokodiltårar i rättssalen utan att lyckas, utan hon bara grimaserar, då har plötsligt svensk mainstream media vaknat. De har varit helt ointresserade av Johnny Depps vittnesmål och de vittnesmålen som har varit till hans fördel. Men nu, vet du, nu är det en kvinna här va, som det är synd om. Och detta är svensk medias vinkel. Och då inte minst Aftonbladet som dristade sig redan i går eller i förrgår när det nu var till att publicera en... krönika var det väl av den här, eller vad det är, nej just det, den här Irena Påsar, är hon på Expressen eller Aftonbladet? Nej, på Veckorevyn, men hon skriver även krönikor för Aftonbladet, så att hon har väl ringt upp dem och sagt att jag kan uttala mig om det här med det hemska hatet, kvinnohatet mot Amber Heard. Ja, för hon skrev redan häromdagen någon krönika, eller igår någon krönika som fick min puls och gå igång, där hon liksom drev tesen att det här att sympatin för Johnny Depp är så massiv att det beror på att folk hatar kvinnor. Och i den här artikeln som vi hittade nu här idag så drivs tesen att men det är ju det här då att Johnny Depp är så populär för att han har varit rolig i Pirates of the Caribbean. Så det är därför alla står på hans sida. Inte ett ord om alla de vittnesmål som har föregått hennes entré i det hela, utan bara
ja, det är MeToo och det är en flash, vad heter det? Backlash mot MeToo och det är, oh, det är ingen som, och det här är kvinnohat och det här är liksom bla bla bla. Det är så ohederligt, Ingrid, som det bara kan bli, den här rapporteringen. Ja, alltså du och jag har ju många gånger funderat över varför är svenska mainstreamjournalister så usla? Alltså har de helt enkelt blivit dumma i huvudet eller är det de som har gått utbildningen de senaste 10 åren? Nu måste jag säga, det kan inte råda någon tvekan om att, att det är propaganda. Det finns inte journalistik när det längre. De använder journalistikens verktyg. Mm. Men det här är ju en hitpiece. Mm. Det är ju meningen. Och jag menar, de enda som kan tro på detta, det är ju de som inte har följt rättegången på YouTube. För det sänds ju live och det görs massor med analyser varje dag. Och jag tycker det är väldigt intressant. Och det vi kan se nu när hon har börjat vittna, det är ju att hon är en ganska usel skådespelare. Jag har sett flera sådana kroppsspråksexperter som visar klipp när hon, du vet, berättar någonting och så samtidigt så... så skakar hon på huvudet. Ja. Alltså hon vet att det hon typiska säger är tells, som kallas, det som avslöjar när man... de som har sett detta, de vet att det här är fullständigt fel. Det är inte ett ord som stämmer i den här artikeln. Nej. Utan anledningen till att man gillar Johnny Depp, det är att han är väldigt ärlig. Man ser att han har inte skådespelat under sina förhör. Utan tvärtom liksom ansträngt sig för att hitta orden och förklara det på ett rimligt sätt. Medan hon sitter där och spelar upp en show. Och detta kallar alltså Aftonbladet för smutskastningskampanj mot Amber Heard, och som jag skrev till dig innan vi började idag, det är ju hon som har smutskastat sig själv genom att vara ett fullständigt svin. Det är ju det här är ju ingen kampanj mot någon, utan de som har åsikter om detta på nätet, det är ju folk som har följt rättegången, bildat sin egen uppfattning och kommit fram till att hon är inte klok. Nej, och Johnny Depp, de skrev ju först något sånt där liksom gemensamt uttalande om att ja, vi har kommit fram till att vi inte kan vara gifta längre, men det är inga hard feelings och vi var väldigt förälskade, men det gick inte. Sen bröt ju hon mot allt det genom att gå ut och skriva den där debattartikeln. Hon snodde honom på nästan $8 miljoner som hon påstod att hon skulle ge bort till välgörenhet, och han tog dit vittnen som berättade om att de hade fått en smula av dem. Pengarna, inte alls det hon hade utlovat. Ja, akta er för psykopater, hör ni. De finns bland oss och det kan vara svårt att acceptera, och allra helst då när det här väldigt passionerade inleder en relation. Det pratade vi också om i senaste podden, att det kan ju vara väldigt spännande, men det går faktiskt att hitta den passionen även med psykiskt normala människor, så försök göra det istället. Ja, ja, snäll och gör det. Du, nu ska vi prata om censur. Emanuel Karlsten är ju en lite lustig figur. Han är väldigt pekig och samtidigt så har han en ådra inom sig där han faktiskt står upp för yttrandefrihet och är mot censur och sådär. Mm. Och nu så skrev han då häromdagen att Sveriges unika censur strider mot grundlagen, men ingen vill ta ansvar. Och då så, det handlar ju om det här med att Sverige har förmått de stora internetoperatörerna att ta bort ryska medier, alltså Sputnik och Russia Today. Mm. Och detta är i strid med svensk lag, och som han konstaterar, aldrig i modern historia har Sverige gått ut med påbud om att viss information inte får nå svenska medborgare. Det har inte hänt med IS-propaganda, inte med barnporr eller något av de många övergrepp som tillgängliggörs på nätet. Men med den ryska kanalen RT har det hänt i strid med svensk lag. Ja. Och vad händer då när han publicerar detta på sin blogg? Jag vet inte, vad händer? Ja, men det hände ju det att han blev flaggad. Ja. Ja, han blev flaggad på Facebook. Ja, det. Alltså ja. Att detta är desinformation. Va? Är det desinformation att konstatera att RT och Sputnik de facto är geoblockade i Europa? Är det desinformation? Ja, men alltså du vet att då, alltså, makten har ju
det här ordet desinformation har ju skapat helt nya möjligheter för makten att utöva censur. Oh nej, det är inte censur. Nej, nej, men alltså vi vill ju skydda er från den hemska propagandan, rysspropaganda. Alltså se nu, DN hade en hitpiece idag mot Swebtv. Bara rubriken liksom, bandlyst konspiratorisk tv-kanal sänder i öppna kanalen Kremls narrativ. Alltså alla som försöker ge en annan bild av kriget i Ukraina än den som NATO-propagandan basunerar ut hela tiden är då ett rysstroll eller en putinist och är konspiratoriska och så. Det är helt sinnessjukt, Maria. Alltså, jag trodde aldrig att jag i min livstid skulle uppleva det här. Nej, det hade varit svårt att tro för ett par år sedan. Men som utvecklingen har varit de senaste 2 åren någonting, så borde man säga det komma. Och inte minst då så dras ju den här snaran åt allt mer i takt med att det görs försök att bryta den här censuren. Det senaste är ju nu då Elon Musks köp av Twitter, som man ju direkt förstod, och det har ju du pratat om, det är lagförslag i EU, det är i USA, så slipar man politiska knivar då för att försöka motverka det som Elon Musk ska tänkas göra. Och det senaste är ju då att man under, alltså Department of Homeland Security, Ingrid. Ja. Som startades efter 9/11 för att undvika terrordåd. Under denna myndighet har man då skapat en disinformation governance board. Alltså, hur ska vi översätta det? En översiktsnämnd mot desinformation eller något sånt där. Ja. Ett sanningsministerium som talar om för dig vad som är sanningen och vad som är lögn. Du ska inte själv tänka, du ska inte ifrågasätta det makten säger åt dig. För det är per definition sant och allt annat är lögn. Det här är så fruktansvärt kusligt, Ingrid. Det är, nackhåren står upp när man funderar på vad det här kan sluta i. Men ska vi kolla ett litet klipp om vad det här kan innebära och även bekanta oss med Disinformation Governance Boards nya chef Nina Jankowicz. Yeah. And then Harold says, what do you wasn't sure what to call it. It's the Disinformation Governance Board or DGB. In honor of AGB, because that's what it is. It's the thought police. This is a person who doesn't say mom. She says birth person. She also says Twitter is for cis-normative white males. So she's a woke bot. Information laundering is really quite ferocious. It's when a huckster takes some lies and makes them sound precocious by saying them in Congress or a mainstream outlet. So disinformation's origins are slightly less atrocious. It's how you hide a little idle lie. It's how you hide a little idle lie. It's how you hide a little idle lie. When Rudy Giuliani shared bad intel from Ukraine, or when TikTok influencers say COVID can cause pain, they're laundering disinfo when we really should take note and not support their lies with our wallet, voice, or vote. Oh. This woman has spent a ton of time on TikTok, which is the Chinese Communist Party's largest espionage tool in the world. I find that an interesting thing, given her experience, according to the press secretary, of
bringing a lot of, you know, perspective on disinformation to this job when she spent so much time on TikTok engaging on that platform. Seems to me she belongs on Broadway, not in a government job. Give you a sense of who she is. She's an expert on online disinformation. She was formerly in the Wilson Center's disinformation. She was formerly a disinformation fellow at the Wilson Center. She's testified before Congress as well as the United Kingdom and European parliaments, advised a Ukrainian foreign minister, particularly relevant in this moment, under the auspices of a Fulbright Public Policy Fellowship, and overseen Russia and Belarus programs at the National Democratic Institute. Any hiring decisions are up to the Department of Homeland Security, but this is a person with extensive qualifications. Now, she's not simply a hypocrite. She obviously is, whether she knows it or not. She would be too dim to understand hypocrisy. What she really is, of course, is a heavy for the Democratic Party, and she's done that job flawlessly. Nina Jankowicz, the disinformation hunter, once called the Hunter Biden laptop story, which is entirely true, a, quote, Trump campaign product. In October of 2020, she wrote, quote, voters deserve the context, not a fairy tale about a laptop repair shop. Now, did she give us the context or any countervailing facts? Did she deliver the truth about that story? No, of course not. She just read a bunch of lies somebody handed to her on a card because she's a useful idiot. Ja, alltså, ber om ursäkt till er som bara lyssnar, för det var en massa text där när ni bara hörde musik. Men det är ju så uppenbart, Maria. Alltså, de spottar oss rakt i ansiktet. De tillsätter en människa som har förvrängt de viktiga sanningar som det var meningen att folk inte skulle få reda på inför valet i USA. Till exempel Hunter Bidens laptop. Nej, det var bara en Trump-kampanjhistoria. Mm. De tillsätter henne som chef för disinformationsmyndighet. Desinformation är det på svenska, myndigheter. Mm. Alltså, för det första, ja, det är två grejer jag vill säga här. Hon är bara 33 år. Det är ganska ungt för att bli chef för en jättetung myndighet, kan jag tänka rent spontant. Men visst, är man ett geni och så, men det verkar ju inte precis vara. Och om vi tittar på hennes TikTok-videor, varav vi har ett exempel här när hon sjunger ur Mary Poppins, fast med en annan text då. Så tänker jag att den här människan är hysterisk, hon är narcissistisk, hon är, där är bara mina åsikter nu, jag har inte gjort någon psykiatrisk undersökning av Nina Jankowicz, så jag kan inte veta det, men det är mina intryck, och hon är väldigt uppfylld av sig själv och tror att hela världen kretsar kring henne, och hon är ett klassiskt exempel på Dunning-Kruger. Det vill säga, du är för dum för att inte själv förstå att du är dum, utan du tror att du är smart, fast du är dum. Så dum är du att du inte förstår. Så och det värsta är ju att det är dessa människor nu som promoveras, som lyfts upp till de viktiga positionerna, vilket ju bara bekräftar deras tro på sig själva som supersmarta, när de själva verket är totalt puck. Och livsfarliga, därför att de har fått en, och det är min livsuppgift, en befattning som är långt över deras kompetens. Ja. Och just det här att det är min uppgift att skydda det amerikanska folket från desinformation, det vill säga, jag menar, fast jag säger inte det, från fakta som skulle göra att demokraterna inte kan sitta kvar vid makten. Det är så vidrigt. Och den andra grejen jag vill säga, det är ju då att vi såg här i klippet även Jen Psaki, Bidens pressmänniska. Och hon kommer ju avgå här nu i dagarna och ersättas, kan vi bara nämna som en parentes, med en lesbisk svart kvinna, som av en händelse så blev det det. Hon var ju absolut mest kvalificerad för jobbet, det är jag helt säker på. Men, hon var nog Sakis
Hon var huggare. Okej, ja. Så att hon bara flyttades upp. Men visst, nej, men det är ju så. Det, alltså den amerikanska regeringen, Biden-regeringen, är ju mer intresserad av att tillsätta en massa minoriteter, inte att tillsätta några duktiga, kloka människor. Och nu har vi tickat av den boxen. Svart, lesbisk, ja, jippie! Och så har de en transa som någon slags hälsominister. Aj, det är rena skräckkabinettet. Ja, vad var du sa? Dårhuset. Biden-administrationen, dårhuset. Yeah. Ja, men du, vi måste väl riva av lite snabbt också desinformation i Sverige angående den här Sveriges Radio-gate. Vi har ju redan konstaterat att Sveriges Radio fulklippte Ebba Busch i så motto att när den här lördagsintervjun publicerades där hon pratade om att polisen borde skjuta skarpt och så vidare, så hade man klippt ihop två olika delar av intervjun och fått det att låta som att det var i samma sammanhang, och även då de här nyhetsblurbarna som man gjorde, alltså korta skrivna nyheterna, så liksom såg det ut på ett annat sätt än vad det orden faktiskt föll i intervjun. Men nu kommer ju nästa barnbindel. Ja, och det här är ju, jag tycker det här passar bra därför att detta är, alltså Sveriges Television och Sveriges Radio är ju Sveriges sanningsministerium. Vi behöver ingen myndighet för det, för vi har de här statliga propagandakanalerna. Jo, vad har nu hänt? Jo, nu har det visat sig att Sveriges Radio har en massa utländska redaktioner. De sänder på arabiska och somaliska och gud vet allt vad det är. Mm. Vilket också är väldigt märkligt. Varför ska vi bekosta det? Nu visar det sig att först så liksom kröpte ut en arabisktalande man som hade lyssnat på den arabiska redaktionen. Och Ebba sa ju så här, varför har vi inte 100 skadade islamister? Mm. Ja. Då har de på arabiska översatt detta till 100 skadade muslimer. Och nu kom det också fram att även den somaliska nyhetsredaktionen beskrev det just så. Inte islamister utan muslimer. Mm. Och det här, så du vet, alltså det här är ju hemskt på så många vis, men framförallt är det farligt. Begriper inte de att de här kampanjer vi har sett nu, det här med socialtjänsten som kidnappar barn och de här korankravallerna, detta eldar ju bara på. Det är ju livsfarligt. Rasmus är ju ingenting i jämförelse med vad de sätter igång med såna här felöversättningar. Och hur försvarar de sig då? Ja, det hon, den här Gabby Katz heter hon, var som är chef då för det här Radio Sweden, som är, vad jag förstår, en underavdelning till Ekot. Ja. Hon skriver i ett skriftligt svar till Doku, det började med att DN skrev om det här med arabiska redaktionen, och nu har Doku grävt fram då den somaliska översättningen som på sätt och vis är ännu värre, för de har dessutom slängt in en bildtext där det står: KDs partiledare Ebba anklagar polisen för att de inte dödade många muslimer. Du var till och med dödade. Så det är ännu värre översättning där. Hon säger att det är väldigt tråkigt att det har blivit fel, och därför bra att det påpekas så att vi också kan rätta felen och att detta också når ut. Vi är nu tydliga att rättelser gjorts i de aktuella publiceringar där vi ändrar. Vi säkrar också att det inte finns något liknande i andra publiceringar kring detta. Vi vill ingenting annat än att rapporteringen ska vara korrekt och riktig. Men som det konstateras då i den här Idokus artikel, så är det så att det verkar vara så att de ansvariga för de här utländskspråkiga redaktionerna pratar inte de språken. Nej. Utan det gör reportrarna, eller de som skriver, eller de pratar då både svenska och det här andra språket, men inte cheferna. Så de har därför ingen möjlighet att kontrollera så att det är korrekt översatt. Nej, det är helt vansinnigt alltså. Helt vansinnigt. Och som sagt, mycket farligt. Och då kan vi också visa ett exempel på hur Sveriges Television beter sig i det här sanningsministeriet. Vi visade ju ett klipp med en kvinna som hade varit fången i det här stålverket i Mariupol. Och vi var ju ändå förvånade över att hon faktiskt sa att vi fick inte gå därifrån, vi fick inte lämna.
Det var TV4. Det var TV4, ja. Vi förstod ju att den intervjun också var hårt klippt. Ja. Och vi påtalade det. Hon säger att vi blev inte utsläppta. Men sen hade både du och jag en känsla av att hon sa nog mer om det. Mm. För att det framgick ju inte vem som inte släppte ut dem. Men vi konstaterade då att åtminstone att de soldaterna som stod utanför av allt att döma var ryssar i alla fall. De som tog emot dem. Men vad har du hänt om? Jo, nu har då Sverige Television visat en video som kommer från Reuters. Och den har de då klippt duktigt i. För det vi inte får höra den här kvinnan säga är: de satte oss i en bur. De släppte inte ut oss. De kom och hotade oss. Vi kommer att begrava er här, säger Natalia Osmanova i videon. Hon fortsätter. Inte alla, vissa var liksom normala. Och så sa de att oroar inte. De bryr sig om er. De kommer att förhandla för att se till att ni släpps. Men vi trodde inte längre på det. Ja. Och de satt och vaktade utgångarna så ingen kunde ta sig ut. Och jag vet inte, har jag berättat det för dig, att fåglarna berättade för mig igår att de kom med ett krav till ryssarna, alltså soldaterna. Om de fick 1 ton mat och mediciner så skulle de släppa ut de civila. Varför skulle ryssarna göra det? Det är inte ryska medborgare. Nej, svaret var kort och gott njet. Men alltså, hur kan de tro att de är i en förhandlingsposition? Det kan ju bara vara för, Maria, att de vet att de själva skiter fullständigt i liven på de människorna som är där nere. Medan de tror att ryssarna är mer humana och skulle kunna tänka sig att ge dem saker för att rädda liv, ukrainska liv. För själva är de inte dugg intresserade av att rädda liv. Det är onekligen det intrycket man får. Och folk verkar liksom inte förstå riktigt den här utpressningssituationen som har uppstått där. Jag pratade med en anhörig om det häromdagen, att du förstår att det är Assad som inte släpper ut dem, va? Alltså, eller? Nej, liksom, folk verkar inte alls ha fattat att de verkar tro att det är ryssarna som inte släpper ut de civila. Vilket jag inte riktigt trodde den här personen att ryssarna skulle stå och skjuta civila som kom ut. Det skulle nog vederbörande kunna tänka sig och tro. Det frågar jag inte om, men det tror jag. Nej, du, vi lämnar den skiten nu, för jag är då trött på hela det grejset. Så att, vi går in istället på kriget mellan S och Nyans, Ingrid. Ja, då vi ska nog börja med att berätta om Morgan Johanssons uttalanden i Expressen. Det är en sån här premiumartikel, men vi för er skull så prenumererar vi på det. Aftonbladet vägrar att köpa. De är så dåliga också. Ja, de är så usla. Expressen har då intressanta saker faktiskt. Och de har bättre skribenter också. Ja, och här är ju den här Thomas Nordenskjöld som har skrivit, som är den som ställer jobbiga frågor faktiskt på Magdas presskonferenser bland annat. Du vet, för frågan varför ska nu ska ni lösa problemen, det har ni inte gjort hittills, så varför ska vi tro på att ni klarar det nu? Det är han. Ja, just det. Ja, och då är det ju då att Morgan Johansson han ska här förklara varför regeringen inte har lyckats bryta utvecklingen och vilka som blir nästa stora steg för att trycka tillbaka våldet. Samtidigt varnar han i kraftfulla ordalag för det nybildade partiet Nyans, som nu försöker locka muslimska väljare i de socialt utsatta områdena. Det är extremt farligt, säger han. Nå, lille Mogge, vad är det som är farligt? Ja, berätta. Vad är det som är farligt? Jag försöker att leta upp vad han säger. Det är en så lång artikel. Men saken är ju den att det är ju han själv och hans företrädare och hela regeringen och även Reinfeldt-regeringen som har försatt oss i den här situationen. Det är ju inte Nyans som har släppt in alla dessa människor. Nej, det är sant. Socialdemokraterna har traditionellt haft ett mycket starkt stöd i många av de socialt utsatta områdena och bland många invandrargrupper. Men inför valet utmanas man nu av nybildade partiet Nyans, som framförallt vänder sig till muslimer. Framförallt.
skulle väl påstå att de vänder sig enbart till muslimer. Men ja, partiledaren Mikael Yüksel har ett högt tonläge och beskriver Sverige som ett islamofobiskt samhälle och har krävt att alla polischefer som var med och beviljade tillstånd till Rasmus Paludan ska få sparken. Alltså vänta, vänta, hallå. Det här är oerhört. Alltså, han säger att poliser som följer den svenska grundlagen ska få sparken. Vad han säger är, vi ska ha sharia i Sverige. Det ska vara förbjudet för er att kritisera islam. Mm. Sen vet jag inte om han vill införa dödsstraff för oss som gör det. Men det kan... Ja, som ett första steg så ska det bli förbjudet. Man ska få sparken och man ska få fängelse och så. Ja. Ja, och vi ska ju förbjuda den typen av demonstrationer också. Vi ska ha blasfemilagar och sharia-lagar. Ja, absolut. Ja. Morgan Johansson känner väl till partiet och beskriver det som ett hot mot det öppna samhället. Det verkar vara ett parti som vill splittra och slå in en kil mellan muslimer och övriga samhället. Och det tror jag är extremt farligt. Vi har totalt motsatt uppfattning. Vi måste ha en politik som håller samman oavsett vilken religion du tror på, säger han. Vad är du orolig för? Alla partier som syftar till att splittra samhället ska man vara oroad för. Mm. Sverigedemokraterna är ett annat parti som försöker slå in en kil mellan muslimer och resten av samhället, och det här partiet försöker med det fast från andra hållet. Morgan Johansson avfärdar också bestämt bilden som Nyans ledare Mikael Yüksel ger av Sverige som rasistiskt och islamofobiskt. Det här är ganska magstarkt, får man säga. Det är totalt fel, påstår jag. Men jag vet att de försöker sätta den bilden med hjälp av influencers utomlands. Vi hade ju den här kampanjen mot socialtjänsten för några månader sedan, men jag tycker det är totalt fel att påstå att Sverige är ett land som är rasistiskt och islamofobiskt. Sen finns det naturligtvis enskilda individer som ser ner på människor som kommer från andra länder, men som land är vi absolut inte det. Nej, det sista håller jag med Morgan Johansson om. Sverige är inte det minsta rasistiskt, ja, eller islamofobiskt. Men det mest intressanta i detta, det är att han är orolig för att Nyanser och Sverigedemokraterna vill splittra och slå in en kil mellan muslimer och övriga samhället. Hörde du, Morgan Johansson? Det är du som har öppnat dörren för 2 miljoner muslimer som har slagit en kil in i det svenska samhället. Detta är ingenting vi har bett om. Du borde veta att islam inte underordnar sig något annat än sharia. Att de ser sig som övermänniskor. Att de ser ner på oss svenskar som otrogna, orena hundar. Det är ditt fel, Morgan Johansson. Att det sen finns partier som Sverigedemokraterna som vill lösa det. Mm. Och en fest som vill ha återvandring av de absolut flesta av dem som absolut aldrig kommer att underordna sig svensk lag. Inte i hjärtat i alla fall, jag menar inte att alla muslimer är liksom kriminella, det är inte det jag menar. Men islam som rörelse kommer aldrig att underkasta sig svensk lag. Sharia står över, punkt slut. Mm, men det, allting var gott och väl så länge de röstade på Socialdemokraterna, Inge. Exakt. Och då är det talar för sin egen sjuka mor som ska in på lodrätt 5, som jag sa till dig då, va? Ja. Så det är ju där, ingen ska tro någonting annat än att det är det han primärt är orolig för. För naturligtvis så har Morgan Johansson, man kan säga mycket om honom, men dum i huvudet tror jag inte att han är. Och han har ju varit medveten om de här problemen länge, så att, men det har inte varit ett problem för honom förrän det riskerar att drabba sossarna. Precis, alltså att vanliga svenskar råkar väldigt illa ut, att vi blir mördade, förnedringsrånade, våldtagna och sånt, det skiter Morgan Johansson fullständigt i. Men om det plötsligt ser ut som om sossarna kan förlora ett stort antal av sina väljare till Nyans, då plötsligt blir det jobbigt. Mm. Men nu vill vi visa när Donald Trump läser dikten The Snake, för detta är exakt vad Morgan Johansson och alla de andra har försatt svenska folket i. Who has heard the poem called The Snake? So I have it. Does anybody want to hear it again? You sure? Are you sure? Okay. So let's dedicate this to General Kelly,
the Border Patrol and the ICE agents for doing such an incredible job. Right? This was written by Al Wilson a long time ago. And I thought of it having to do with our borders and people coming in. And we know what we're going to have. We're going to have problems. We have to very, very carefully vet. We have to be smart. We have to be vigilant. So here it is, the snake. It's called the snake. On her way to work one morning, down the path along the lake, a tender-hearted woman saw a poor, half-frozen snake. His pretty colored skin had been all frosted with the dew. Poor thing, she cried, I'll take you in and I'll take care of you. The border. Take me in, oh tender woman. Take me in, for heaven's sake. Take me in, oh tender woman, sighed the vicious snake. She wrapped him up all cozy in a comforter of silk and laid him by her fireside with some honey and some milk. She hurried home from work that night, and as soon as she arrived, she found that pretty snake she'd taken in had been revived. Take me in, O tender woman. Take me in, for heaven's sake. Take me in, O tender woman, sighed that vicious snake. She clutched him to her bosom. You're so beautiful, she cried. But if I hadn't brought you in by now, oh heavens, you would have died. She stroked his pretty skin again and kissed him and held him tight. But instead of saying thank you, that snake gave her a vicious bite. Take me in, oh tender woman. Take me in, for heaven's sake. Take me in, oh tender woman, sighed the vicious snake. I have saved you, cried the woman. And you've bitten me, heavens, why? You know your bite is poisonous, and now I'm going to die. Oh, shut up, silly woman, said the reptile with a grin. You knew damn well I was a snake before you took me in. Är det strålande? Han vet ju verkligen hur man levererar en dikt. Åh, Trump, vi saknar dig. Det här påminner ju, den här berättelsen påminner ju väldigt mycket om fabeln om skorpionen och grodan. Det är en groda som ger en skorpion lift över en brusande flod. Och när de kommer och skorpionen lovar att inte sticka grodan, men när de kommer halvvägs över floden så gör han det ändå. Och då säger grodan, varför gjorde du så här, nu kommer vi ju dö båda två. Jag gjorde det för att jag är en skorpion, säger skorpionen då. Och i den här versionen så är det en orm som biter den snälla kvinnan som tar in honom. Och det här påminner ju på något sätt också om de här psykopaterna, narcissisterna. Alltså att vi som är normala svenskar inte kan föreställa oss att människor som har fått allt, vi har gett dem av våra skattepengar, vi har gett dem lägenheter, barnbidrag, gud vet allt vad det är, att de skulle var otacksamma och till och med elaka mot oss. Nej. Och då ska vi lägga till brasklappen. Inte alla, nej, nej. Vi säger inte att alla människor som kommer till Sverige är skorpioner och ormar. Nej, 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 nej. Nej, det är inte det vi säger, absolut inte. Men det finns sådana här individer. Och det är också så att vad ska vi säga, dåliga egenskaper och en dålig kultur kan frodas fritt i ett naivt samhälle som Sverige. Ja, precis. Det är verkligen. Och sen ska vi säga det att det är inte bara då alltså Morgan Johansson som uttalar sig om Nyans, utan Mikael Yüksel har då svarat honom på Twitter.
Det minoritetsfientliga partiet Socialdemokraterna är oroliga. De har all anledning att vara det. Partiet Nyans har lyckats avslöja deras rätta ansikte. Nu tycker jag att han har fullständigt fel, det här är bara löjligt. Men nu han utmanar alltså Morgan Johansson och sossarna och startar liksom ett slags krig. Och det kriget handlar om muslimernas röster. Och, alltså, jag tror ju inte att de kommer att ta sig till riksdagen i det här valet. Därför att de... Men det beror på vad imamerna säger åt muslimerna. Men de flesta bidragstagande muslimer tror jag nog tänker nej, men det är, sossarna är ändå de som sitter i Rosenbad. Det kommer att ta många år innan Nyans tar över där. Liksom. Alltså det, är ju, det finns väl någon sån knepig regel att om man tar tillräckligt många mandat i kommunval så har man rätt till en plats i riksdagen. Ja, och det är det han satsar på, att få 12% i Malmö. Ja. Det låter ganska mycket, men omöjligt är det ju klart inte. Men det som du säger, det beror på vad instruktionerna är från imamer och klanledare och så vidare. Vi såg ju någon bild när han var på något möte i Malmö där han, den här Barakat, var med på mötet. Så att det är mycket möjligt att han uppmanar sina att de ska rösta på Nyans. Nu, innan vi knyter ihop det här blocket, är det något mer du absolut vill bibringa lyssnare och tittaren? Ja, jag vill nämna det här sossarnas avtal med muslimerna. Vi behöver inte prata om det, men alltså 1999 via Broderskapsrörelsen, som sen blev Tro och solidaritet för att de skulle ha alla religioner, och som nu har en ordförande som är muslim. Alltså redan 1999 lovade sossarna att om ni får era muslimer att rösta på oss så ska ni få finnas på riksdagslistor, på regionfullmäktigelistor, på kommunfullmäktigelistor. Ja, de har helt enkelt köpt en massa röster. Visst. Det visste ju du, ja, men det kanske inte alla är fullt medvetna om. De tror bara att det är skitsnack och, liksom, och även sådana här röstköpsförsök har ju även gjorts från Miljöpartiet och Centerpartiet, om jag inte missminner mig. Alltså, de har avslöjats med bandinspelningar, med dokument och så vidare som stödjer att man har sagt rösta på oss så ska vi ge er det och det. Så är det. Och det skulle vara helt otänkbart för alltså, svenska partier att försöka det med svenskar. Men så det, menar, det säger också hur de betraktar de här människorna. De är ett kollektiv som inte har några egna individuella åsikter utan så följer vad ledarna säger. Ja, och när det passar så är man medveten om det och utnyttjar det, och när det inte passar så förnekar man att det är så. Ja. Exakt så. Ja, så vill jag bara nämna att Rasmus Paludan, han har ju sökt nya demonstrationstillstånd. Den 12 maj vill han ha möte i Frölunda, Borås och i Trollhättan. Den 13 maj Örebro och Västerås. 14 maj Uppsala, Husby, Hallunda. 15 maj Norrköping, Linköping. När jag kollade sist morgon så hade han inte fått svar någonstans ifrån. Men det är, och då vill jag också säga om den här artikeln som vi kunde läsa idag i Aftonbladet, faktiskt en bra artikel i Aftonbladet. Det händer och, ibland, plötsligt händer det. Ja, ja. Precis. Ja. Och de har pratat med liksom, poliser som var med och som då berättar att de larmar om rött läge. Det är alltså när de är i stor fara och de behöver omedelbar förstärkning, och ändå dröjde det upp till en timme innan förstärkning kom. Att det här i Örebro, där man plötsligt flyttade mötet från Vivalla till Sveaparken in i stan för att då kommer inte muslimerna dit, och är vi inte inne på deras område. Det var ju fullständigt feltänkt. Det var helt omöjligt för polisen att freda sig där. Det blev som en flaskhals, och det kom ju massor med folk dit. Så jag menar, det här med att det är deras område, man inte får kränka dem på deras område. Nu är det inte deras område, men det är inte ens det. De skiter väl i var det är. Ja, det skulle jag tro. Och det har ju också visat sig när Rasmus Paludan har gjort manifestationer i Malmö, ända långt ute vid Öresundsbron, dit inte en kotte kan ta sig om man inte ska till Danmark.
Alltså jag förstår det som att man kan bara komma dit från Danmark. Ja, det finns kanske någon annan avfart, men det är ganska mäckigt att ta sig dit i alla fall, ja, kan vi konstatera. Och det är långt ute i obygden. Mm. Så att det är definitivt inte på någons område. Nej. Ja, det var så Ingrid. Då tar vi oss an det här med matbristen som vi befarar snart kommer att bli verklighet. Vi har ju pratat om det tidigare. Energipriser och brist på konstgödsel och en massa andra faktorer gör att vi riskerar att hamna i en situation där... Alltså, vi ser ju redan att priserna har stigit rejält. Du frågade ju mig för några dagar sedan. Alltså, hallå, ska kaffe kosta 65 kronor? Mm. Ja, men det är inte länge sedan kaffe var en sån här lockvara. Det var ju var och varannan månad så var det liksom köp för minst 200 kronor så får du köpa 4 paket kaffe för en hundring. Mm. Nu, det är inte ens lockpriser på kaffe längre. Nej. Och bensinpriserna vet vi ju, och det är väldigt mycket som har blivit otroligt mycket dyrare. Det är det första tecknet på att det råder matbrist. Det är då man höjer priserna. Mm. Och det är också det att det blir dyrare att leverera varorna till butik eftersom bensin och diesel är så groteskt dyrt. Mm. Och till dig Ingrid ska vi lägga att alla de här leveranskedjorna var ju satta och spel redan under covid, ja, av olika anledningar. Vi har ju pratat om det här just-in-time-systemet som är väldigt sårbart. Och nu kör ju Kina stenhårt med sin zero-covid-policy. Och vi såg en bild, jag kan lägga upp den här på Twitter, av hur det ser ut utanför den kinesiska kusten just nu. Det är alldeles rött med prickar av fartyg som ligger och väntar på att få lov att lägga till i kinesiska hamnar, och de får inte det där på grund av att kineserna, den här zero covid, de är helt galna och det är bara lockdowns och det är, och man då liksom är medveten om att väldigt mycket av världens produktion av precis allting sker i Kina. Ja. Då är det rätt lätt att sluta sig till att nu har Houston, we have a problem här. Precis. Och det otäckaste av allt som vi snart ska se i ett klipp, det är att eftersom myndigheter och regeringar vet detta, de vet att vi kommer att få liksom brist på mat på de här sädesslagen som kommer från Ryssland framför allt. Ja, även Ukraina för den delen. Ja. Ja. Och konstgödsel. Samma regeringar som har lagt ner sina egna konstgödselfabriker, för det var ju så praktiskt att köpa från Ryssland. Vad gör de nu? Står de nu beredda att hjälpa till att snabbt öppna konstgödselfabriker eller på andra sätt hjälpa bönderna så att folk kan få mat? Nej, de gör tvärtom. De försöker sätta fälleben för bönderna på olika sätt. Vi ska se ett klipp här, Ingrid, som du har hittat med vem då? Joshua Phillips som jobbar på Epoch Times. Och vi ser ett klipp där han just har konstaterat det här som vi sa nu, att det kommer att bli kris. Och vad gör myndigheterna? Och så ska ni få se. And even the least disruptive scenario, soaring prices for synthetic nutrients will result in lower crop yields and higher grocery store prices for everything from milk to beef to packaged foods for months or even years to come across the developed world. And in developing economies already facing high levels of food insecurity, lower fertilizer use risks endangering malnutrition, political unrest, and ultimately the otherwise unavoidable loss of human life. Now, I'm gonna go a bit more into this, but look, now they're basically saying that you're gonna have, you know, famine, loss of life, they're saying, unrest, all kinds of problems caused by this lack of fertilizer. How is the world reacting to this? When they know the world, that they know right now, they're saying right now the lack of fertilizers, this lower supply of fertilizers, it's going to lead to starvation. It's going to lead to higher food costs. It's going to lead to inflation. It's going to cause problems with the meat industry. That's going to affect jobs. That's going to have trickle down issues on the global economy. That's going to have impacts on the every household. Everybody's going to feel it.
How are world leaders reacting to this? Well, here's one. Folks, in Canada, they're reacting to this by placing restrictions on fertilizers, claiming that fertilizers are a threat to global warming. Let me show you this. This is the government of Canada. Government seeks guidance on path towards reducing emissions associated with fertilizer. Their reaction to this is to place restrictions on fertilizer because they're saying this, nitrous oxide emissions, particularly those associated with synthetic nitrogen fertilizer use, have also grown significantly. This is why the government of Canada has set the national fertilizer emissions reduction target. That's Canada. How are other countries reacting to this? Here's the UK. The government is paying people to leave or retire from farming. I showed you this before. Let me show you it again. This is the government's website in the UK. Apply for a lump sum payment to leave or retire from farming. How is the United States reacting to this? This is the United States. I'll show you another one. In America, Union Pacific Rail is restricting some shipments of fertilizer. Why would they restrict the shipments of fertilizer when they know this is going to become a global problem? When they know farmers don't have enough to feed, maybe even themselves, right? Why are they doing this, especially when America supplies a lot of the rice and a lot of the corn to the world? Why would they do this? It says here from CF Industries, their actual website, Union Pacific curtails fertilizer shipments, delaying deliveries and preventing new rail orders from being taken. No new orders. Can't do it. CF Industries Holdings, a leading global manufacturer of hydrogen and nitrogen products, today informed customers it serves by Union Pacific Rail Lines that railroad mandated shipping reductions would result in nitrogen fertilizer shipments delays during the spring application season, the spring planting season, and that it would be unable to accept new rail sales involving Union Pacific for the foreseeable future. In other words, the spring planting season, not enough things, and no new contracts for the future ones. They're saying now a food crisis is coming caused by lack of fertilizer. Why are they doing this? Ja, varför gör de så här, Ingrid? Det kan man ju verkligen fråga sig. Ja, men alltså, det här är jätteotäckt, Maria. Med risk för att låta som världens konspirationsteoretiker. Mm. Så går det knappast att tolka detta på något annat sätt än att de vill ha matbrist, matkris, svält. Mm. Alltså att folk svälter ihjäl. Och det verkar inte klokt ju. Men om man då tänker på Georgia Guidestones, att världens befolkning måste minskas till 500 miljoner. Mm. Då blir det kanske plötsligt inte så konstigt. Samtidigt är det ju så att alla revolutioner, vad jag förstår, har startats på grund av matkris och svält. Mm. Mm. Det finns ingenting som kan göra folk så upprörda och liksom gå med högafflar och tjugor mot Rosenbad som att vi faktiskt går hungriga. Så det är ju ett vågspel de spelar. Mm. Ja, Alex Jones brukar kalla det liksom controlled collapse. Eller något i den stilen. Controlled collapse tror jag han brukar säga. Alltså att det här är World Economic Forum och globalisternas plan är att kollapsa världsekonomin fast kontrollerat och så att det sker på deras alltså att de startar de här dominobrickornas fall och de ska kunna kontrollera det på något sätt. Men frågan är, det är precis som du säger, kan de det när de väl har satt den här bollen i rullning? Kommer det att utvecklas på det sättet som de tror eller hoppas? Eller? Jag vet inte. Alltså, hur som helst så är det så här att ni måste ta detta på allvar. På mycket stort allvar. Mm. Ni måste skaffa er ett förråd av mat. Jag har just kommit på att jag har en fin liten matkällare här där jag bor nu. Så att jag ska åka till ICA Maxi och köpa alla de saker som jag tycker om. Alltså torrvaror och konserver och så. Och bara ställa det i källaren. Mm. Och sen, ni som har en balkong eller en trädgård, ni måste plantera. Det är superviktigt.
Ska vi kolla på ett klipp med vår gamla kompis Chris Martinsson från Peak Prosperity, där han pratar just precis om det här med att odla själv. Ja. By the way, I don't have a big yard, you say. I live in the city, you say. Well, guess what? You can garden in very small spaces. So here's a square foot garden that's looks like 5x4. That's 20 square feet. Not that big. Lots of delicious things growing there. Looks to me like it could use a little more sunlight in that spot, possibly, just based on the color of those that middle row of beans there, but we'll see. Maybe not. And then as well, look at this vertical garden right here on a balcony. You can always get engaged with growing food wherever you happen to live, unless, unfortunately, you have a north side balcony in a city, or you have no balcony whatsoever. But even then, there are things you can do, hydroponic little towers, little arrays that you can grow indoors if you need to. So really get started with that. Please plant a garden, all sorts of reasons, quality, maybe quantity of food. There's food shortages coming. I hope these don't get worse. But the energy shortages we're seeing right now are speaking to the idea that there could actually be a systemic collapse of some kind that would be very bad. Not like Mad Max. It's all like breaks at 9:30 on Tuesday morning, and then it's like Walking Dead and Mad Max after that. Not that. I mean, it's just things break and they're very, very hard to put back together again. And by the time they have been put back together, a few years has passed. And guess what? Hopes are dashed, dreams are dashed, all sorts of things happen. And a lot of this can be avoided. Listen, it didn't have to be this way. It didn't. Like, all of this was perfectly avoidable. I could see this coming. Other people can see this coming. So this level of having common sense be part of this story again, well, if it's not happening out there at the official levels, right, and we've got, you know, some very confused officials not able to understand this stuff because they think we just pass policies, we just get a little communication and coordination between government and industry and we can solve all these things. No, you can't solve for a primary shortage. There's no amount of cooperation that makes a primary shortage of energy any less than what it's going to be, which is ridiculously painful. So it didn't have to be this way. It is. Unfortunately, the way I'm reading it right now, I think that the people in charge are going to be dummies for a little while longer, maybe forever longer. I don't know. But as they're being dummies, we're going to have to live with the consequences of that, you and I. So that's what we're going to do. And by the way, I'm going to have part two of this, about to go there. This is over at Peak Prosperity. I actually think we're at the verge of the biggest real estate crash ever is coming. I'm going to talk about this. It's a little bit speculative. It's probably a little early. Hey, that's how I roll. I tend to be early. So if you want to hear about my views on why I think there happens to be a big giant real estate crash coming, please come on by Peak Prosperity. That's for my members only. So if you want to join up, hear that, great. If you like conversations like this, come join. Meanwhile, please, please, please plant a garden. Get ready because we're going to be facing some really big shortages this year. Just wish I had better news for you. Yeah. Det här är på allvar. Du suckar, men jag tycker ändå anledningen till att vi visar det här är ju att Chris har ett tips om någonting som man faktiskt kan göra, nämligen odla själv. Och han visar ju här då att även om man bara har en balkong eller väldigt pytteliten trädgård så kan man fixa det ändå med såna här odlingslådor. Man kan bygga på höjden som han visade här, och ja, när du och jag hade sett Chris häromdagen så skickade jag ju ut min man i panik för att köpa sett potatis. Ja. Det visade sig vara helt omöjligt att få tag i här i Trelleborg. Vi ska leta vidare i Malmö. Det var slut precis överallt. Och ingen av de här stora företagen visste någonting om när de får in nya leveranser. Nej. De sa, han hade pratat med personalen, de sa alla tre att det hade varit helt crazy med folk som hade bara köpt som galningar. Det är lite uppmuntrande tycker jag, för det betyder att det är många som har förstått vad som är på gång. Och tänk nu, men jag har aldrig odlat någonting, jag vet inte hur man gör. Tacka då Gud för att du lever i dessa internettider, för det är bara att googla sig fram. Hur gör man, hur sätter jag potatis, hur långt ska det vara mellan dem? Och vi satte potatis hos min dotter, min hjärtedotter, på Valborg, och de hade köpt en sån här liten påse med kanske 15-20 potatisar, och det kommer att ge dem potatis i
över hela sommaren. Så det är inte frågan om att du ska gräva upp hela gräsmattan och liksom producera i någon industriell skala, men du ska se till att du har mat som du styr över själv. Precis, och det finns smarta lösningar, det finns några pallkragar, det finns även vad det gäller potatis, så såg jag när jag googlade att det finns någon slags säck, potatissäck. Där man kan få jättemycket potatis i en sån säck. De kostade 250 spänn ungefär, en sån. Ja, så ja. Det var ju inte någon jätteinvestering precis. Det finns olika lösningar, men prata med dem på er lokala trädgårdsmarknad, så vet de. För det är också så här, det finns massa olika sorters potatis. En del skulle sats redan i april, och en del kan man sätta nu, och en del ska inte komma från sen och så här. Men och det är helt fantastiskt det här med sättpotatis. Jag fattar inte riktigt hur det går till att en sån här pytteliten paket kan bli massor med potatis, men så är det ju. Så odla själva, hörni. Vi odlar redan rädis och lök, och jag ska baska mig för tag i potatis också. Och kanske morötter. Ja, men precis. Ja, ni får gärna mejla era tips till oss, ni som är proffspreppare. Ja, gärna det. Ni som är alldeles nybörjare, vad tänker ni göra och sådär, för att det här är superviktigt, och sprid det till alla som du älskar och är rädd om. Gör så, kära vänner, så tar vi och knyter ihop denna säck den här fredagen med orden att om ni gillar det ni ser och hör, snälla gå in på ingridochmaria.se och stötta oss med en slant så vi kan fortsätta med vårt upplysningsarbete kring ditt och datt, Ingrid. Ja, precis. Framförallt i dessa tider med sanningsministerier som poppar upp, statliga medier som ljuger sina läsare och lyssnare och tittar rakt upp i ansiktet. Vi är viktiga, faktiskt. Ja, vi tycker det i alla fall, och vi försöker hålla oss till sanningen så gott så som vi förstår den. Det är alltid vår ambition. Nu så vill jag önska alla tittare och lyssnare en trevlig helg med orden Gud välsigne. Gud välsigne.